Hyreagent, skrev jag. Men jag har ätit typ tre gånger på typ, hur lång tid var det? Tog typ en timme. Nej men alltså, jag sa, okej, inte en timme. Det var typ 3 timmar. Men alltså jag är typ hur mätt som helst, jag typ håller på att dö. Nej men, jag typ håller på att spy. Ja, vet inte mycket. Ja, och snart ska jag färdigt till stan och typ såhär skåla eller något se. Ja, och ja, det ska vi göra. Och nu sitter Madde bakom mig och dricker sin Pepsi. Och jag och min brorsa är också här. Vi har just gått från Oskar och de som vi har ätit middag med. Ja, och mamma har färdigt till jobbet. Så det kommer bara vara jag, Madde, Adam, Micke, Oskar och Janne tror jag. Eller ska jag med dem också? Ja, men det ska i alla fall vara dem. Och Agneta, Janne och Micke är vuxna, men Adam är 16 och Madde är 12 och Oskar är lika gammal som mig. Jag är 13. Nej, jag är 13. Fan. Och ja, det blir min dag. Det har faktiskt varit ganska roligt. Eller sådär. Kolla jag med. Vad gör ni med det? Ja, men i alla fall. Jag har inte mycket att säga, märker jag, men Vad då gör du? Nej, men hoppas ni har... Åh, vad äckligt! Men jag hoppas ni får ett bra nyår. Nej. Och så... Men... Vi har det så bra. Förresten, här är min outfit. Där, akta på dig, mamma. Nu fick... Nej, jag kan inte sluta den. Jag håller i datan. Vänta. Ja, det är lugnt. Hallå. Okej, sänk ner den. Sänk ner den. Jag vill sätta på golvet. Min Pepsi. Så ser vi det. Ja, du är så gullig, Madde. Va? Jag vet det redan. Ja, men ni får ha det så bra. Puss, puss.